Hej! Hoppas du har haft en bra julhelg och att du är utvilad. Här kommer lite uppdaterad information om kampen mot artikel 11 och 13 i EUs upphovsrättsdirektiv. Och Som du säkert redan vet så handlar artikel 11 om införandet av en så kallad länkskatt och artikel 13 om ett webbfilter, alltså filtrering och möjlig censur av allting som användare laddar upp på olika nätplattformar. För att läsa mer om detta så är du välkommen att följa nyheterna, länkarna och texterna på 50julistiftelsens blogg 50juli.se. Vad jag tänkte ta upp nu är ett par saker som ligger i pipelinen. Måndag den 14 januari då ska Europaparlamentets, och ministerrådets och EU-kommissionens delegationer mötas i nya tre lågförhandlingar för att diskutera upphovsrättspaketet. De här förhandlingarna de skulle redan ha varit klara men eftersom positionerna är låsta, speciellt om artikel 11 och 13 så fortsätter de alltså. Och nästa förhandlingsrunda är alltså måndag den 14 januari. Det kan vara bra att känna till för dig som vill kontakta Europaparlamentets ledamöter och be dem ta sitt förnuft till fånga. Nästa viktiga datum är lördag den 19 januari klockan 14. Då är det demonstrationer över hela Europa mot artikel 11 och 13. Än så länge så har jag bara sett svenska demonstrationer som ska ordnas i Göteborg. På Götaplatsen, alltså lördag den 19 januari klockan 14 på Götaplatsen i Göteborg. Kanske kommer det fler demonstrationer, vi får se. Det är de datum vi har just nu. Och jag kan också nämna att nu rör sig ju hela den här frågan fram emot vårkanten, vilket är intressant eftersom då närmar sig eh, Europavalet. Så att eh, det här kan möjligtvis bli en fråga i EU-valrörelsen. Om eh, Europaparlamentet skulle godkänna artikel 11 och 13 strax innan eh, EU-valet. Ja, då kommer naturligtvis väljarna att straffa dem för det. Eh, och skulle frågan dra ut på tiden så blir det en traditionell valfråga i EU-valrörelsen. Vilket är bra för, för vår sak. Vi som vill stoppa förslaget. Så frågan rör sig. Det rör sig möjligen i rätt riktning. Men det finns fortfarande mycket kvar att göra. Så se till att kontakta dina ledamöter i Europaparlamentet. Och slut gärna upp på demonstrationen i Göteborg. Och på andra håll. Tack för uppmärksamheten.